Redo! Där jag borde sköta av! Bara i staten också! Fattar du? Ready, go! Bra nu med armen! Bra med ryggen, Felix! Så ja! Bra! Märker du en kvinna, Felix? Dra så! Igen nu, Kristoffer, för fan! Vinna! Ready, go! Kristoffer, nu när du vill starta så vill du alltid gå ner här. Du måste ha det. Du har ju sagt själv att du får inte gå ner så mycket utan stanna kvar upp istället. Så gick jag så. Ready, go! Bra med ryggen, Felix. Det är jag. Men Kristoffer, om du är starkare i det läget så, när du går ner så här, så du försöka toppa det här. Annars får du inte in i hocken då. Här är jag. Är du med på mena? När du gör det så tar du fram axeln samtidigt när du slår. Känner som en dag som putar med rumpan. Det gör inget. Det är bakflickor som får. Vrid upp, vrid upp. Ready, go! Hocken, Kristoffer, hocken. Fram axeln. Nej, alltså drar du med ryggen, Kristoffer. Felix, fan bra! Ja, bra tillfälle. Felix blir starkare och starkare för varje gång, vet du. Det går att ta ur han det också. Ta ifrån honom, det är glädjande. Men det är en kopp. Dö! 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 Yeah.